bestäm f av 2a, ja. Om vi vet att f av x är lika med 2x upphöjt till 2. Vi kan börja med f av 2a. Just nu det här är vår x, 2a. Så har vi 2 multiplicerat med 2a upphöjt till 2. Så har vi 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 2, a upphöjt till 2. Så har vi 2 multiplicerat med 4 är ju a, 8, a upphöjt till 2. Okej, nu ska vi ha f av 2a. Det betyder att vi har f av 8a upphöjt till 2. Därför att den här hela den där är den. Så den här är vår x nu. Då har vi 2 multiplicerat med 8. A upphöjt till 2 och sen vi lägger parentes upphöjt till 2. Så har vi 2. Vi gör likadana som vi har gjort innan. 2 multiplicerar med 8 upphöjt till 2. Multiplicerar med a upphöjt till 2. Och sen upphöjt till 2. Så har vi 2 multiplicerar med 64. Multiplicerar med a upphöjt till 4. Så a upphöjt till 2 gånger a upphöjt till 2 betyder det. Så har vi a upphöjt till 4. Så har vi 128. A upphöjt till 4.